God morgon, god morgon. Alltså, är ni med? Jag som har märkt att det har blivit kallt snabbt. Du, det är skitkallt. Det gick ju ner till minus på nolltid. Hjälp. Idag är det tisdag här hos mig. Och jag sitter här framför datorn och har en del viktiga grejer att göra idag. Så jag är inte på jobbet. Så jag tänkte så kunde jag komma med mig en liten sväng idag. Jag håller på och ska fixa jättetråkigt med en häst här ute som jag måste ta tag i. Och sen så håller jag faktiskt på och ska skriva på ett köpekontrakt på en ny hund. Så det är lite roligare. Planen är att vi vill ha en ny en till. Kan den va? Ja. En liten grå målfärg. En liten pojke till. Så att, ja. Det är vad jag ska göra. Skriva på det. Och sen så hade jag faktiskt tänkt att jag, fast det är skitkallt för solen skiner ute, så tänkte jag att jag skulle gå ut och gå med Helix en sväng. Inte båda hundarna idag, utan jag tänkte bara ta Helix och sen tänkte jag ta Baller. Så tänkte jag faktiskt ta en och en idag. Så att när jag har fixat lite papper av i datan så ska jag göra det. Yes, så vill du titta vidare och följa med vad som händer idag så häng på. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off. Så, nu är jag ute och jag har tagit ut mina hästar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Där nere, någonstans. Så nu är de ute, det är jättekallt, men gud vilket härligt väder det är idag. Solen skiner ju verkligen alltså. Och jag hade tänkt att jag skulle gå och mocka nu, men jag har sjukt ont i magen. Jag tänkte att jag skulle gå in och äta först. Alltså jag är inte hungrig, men jag har mensvärk. Det tillhör inte vanligheten, jag brukar knappt ta det, men ibland händer det. Inte för det är så intressant för er, men så jag tänker att jag går in och käkar lite först här igen och pausar lite en sväng, sen ska jag mocka. Yeah. 1, 2, 1, 2, 3. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Beautiful stars, I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Hello! Nu har jag mockat mina boxar. Jag fick mocka i 2 stycken, så det var rätt mycket att göra. Och nu ska jag gå ut med hö till mina små bollar där ute i hagen. Och just nu så håller jag på att slänga ut plast som vi inte ska ha. Den är där nere. Så den får jag gå ner och hämta sen också. Det är lite jobb med dessa hästarna. Eller vad ser ni? Ni som har hästar, ni vet vad det är. Aggressive. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. Mamma, förlåt.
Är det lurvepågen? Jag är så dammig och jag är så pilsig och jag är så lurvig och så klängig. Ja, kom. Ta. Nej, mina kompisar, ni äter ju. Titta, kom sen. Ja. Ja. Vad är det med? Feeling so small, watch the clock ticking off the wall. But tonight har jag tagit in alla hästarna i kylan. Kan ni stå där mina mumsar? Ja, mumsar gott, ja, mumsar gott. Mumsar ni gott, säger jag, det gör ni. Ja, det gör den. Nu ringer min telefon och jag tror det är mest till Mattias, för nu ska vi iväg och köpa kvällsmat. Här har vi den tiggaste hunden på denna... På denna planet känns det som nej. Sitt. Duktig. Får jag inte komma fram till isbänken? Så länge det var. Nu ska vi laga mat. Spaghetti och köttfärssås. Inget överambitiöst här. Men kolla, det var inte så länge. Skriv då det på lappen, grädde. Vad balle? Så, nu har vi gjort köttfärssås. Nu får den stå och pausa lite här för att vi väntar på att vattnet ska koka i kastrullen. Och plattorna är rätt så dåliga här på vår gamla gedigna spis kan man säga. Så att nu får vi vänta lite extra här. Men så är livet. Mattias ska rekommendera en ny serie här som går på SVT Play för er som inte har sett den. Vad är det för något? En skånsk serie? Eller? Ut i Bögda. Ut i Bögda heter den. Vänta. Men du är inte snabb alltså. Nej. Okej. Kusin Malin Nilsson till din äkta maka. Buskis på Turbo direkt från Bögda. Kan jag skriva upp det? I vilket namn? I Guds namn. Ut i Bögda. Den är alltså ute i Bögda. Det var premiär den 21 oktober stod där. Så jag vet inte. Men för er som inte har sett den, ni kan ju gå in och kolla på den. Den verkar rätt så rolig i alla fall. Nu ska vi strax käka i alla fall. Har du tagit tiden på pastan eller? Nej. Ja, det är det. Och tar ut i Bögda. Hur många minuter var det, älskling? Shit. Det var du som visste det ju. 8-9 minuter eller någonting. Alltså jag har undrat, du kan inte ens koka pasta. Alltså vad fan är män dugliga till? Det kan man ju fan undra ju. Du bara står här. Koka nu pastan du skulle göra. Men koka för fullt, det klarar av sig själv. Vad... Ja men den klibbar ihop den ju. Men klibbar. Vänta lite, nu kommer det ju någon. Dåligt i knarkar. Kan vi mysa på kul? Kan vi mysa? Är det möjligt i bogen? Är det möjligt i bogen? Är det det är? Fin på ogen. Är det? Nu har vi lite mys. Johannes, är du duktig? Jag sitter och ligger och läser, har jag på det. Jag vet inte hur du ligger, men okej. Okay. Ja, nej. Nu har vi... Nu ska vi faktiskt... bara slöja och kolla på TV:n. Nu börjar jag bli trött så jag ska gå in och tvätta av mitt face och sen ska jag
se om jag kan hitta någonting på tvn, eller så får det bli en film. Någonting av det. Men hoppas ni tyckte det var roligt att följa med idag. Det har varit jättekallt men skithärlig och mysig dag ute i friska luften. Solen har varit framme och det har varit jättehärligt. Så att, det var faktiskt myspis idag hemma. Och vill ni ha fler såna här vloggar så får ni mer än gärna tumma upp klippet. Och prenumerera gärna på min kanal om du vill se mer. Och kommentera om du undrar över någonting. Så att yes, nu säger jag godnatt till er. Klockan är inte så mycket här, men jag sa natt i natt ändå. Nu får ni ha det jättefint. Ha det gott. Puss puss. Hej då.